Hej och välkommen till den här videon. I denna videon tänkte jag att ni skulle få följa med på en produktiv dag i mitt liv. Jag har ganska många planer som jag har tänkt att jag ska göra idag, så att ni ska få följa med när jag gör alla dessa grejer som jag har planerat för idag. Just nu är klockan 10 och jag vaknade för en timme sedan, men jag har käkat frukost och lite så. Så att jag har gjort mer än bara legat i sängen sedan jag vaknade. Nu är klockan 10:39 och jag tänkte att jag skulle ta och fixa mig. Det är nämligen så att jag ska in till stan nu vid lunch och äta lunch med Linn, kompis. Så jag tänkte att jag ska ta och fixa mig nu. Jag tänkte faktiskt att jag ska ta och locka mitt hår. För att det är väldigt vågigt. Jag klippte mitt hår i torsdags och idag är det måndag. Då klippte jag mitt hår, så att mitt hår är jättemycket kortare än vad det var innan. Så att, ja, det är inte lika tungt längre. Så att, ja, det blev i alla fall väldigt mycket vågigare nu. Så jag ska ta det plattade, så jag vill locka det. Jag kanske ska locka det, gjorde jag säkert. Jag menar platta mitt hår. Jag tänkte att jag skulle platta mitt hår. Nu är jag på väg till Linn. Jag ska äta i stan med Linn, så jag ska hämta upp henne som att jag ändå skulle köra till stan, tänkte jag. Så då kunde jag ju lika väl hämta upp henne på vägen när jag ska köra. Så att jag ska nu först hämta upp henne och sen ska jag köra till stan och så ska vi käka god kebab. Jag blev så sugen på kebab för typ 2 dagar sedan. Min kompis skickade bild på att de åt kebab och då blev jag så himla sugen på det. Så vi ska äta kebab. Det ska bli jättegott. Men nu ska jag ju som sagt då köra först till Linn, hämta upp henne och sen kör vi mot stan. Nu har jag precis lämnat av Linn och vi har ju också då som sagt ätit i stan. Det var jättegott med kebab. Alltså det var så gott. Alltså så värt det. Nu tänkte jag att jag skulle köra förbi Maxi när jag är på väg hem. För att jag behöver köpa några grejer. Hoppas att de har det jag behöver. Jag ska bland annat köpa ett disktrasa. Och de disktrasorna som vi har kommer att köpa till bussen. Så jag hoppas att de har det på Maxi. Men det ska jag i alla fall nu göra. Alltså nu när jag ändå är ute och köper så mycket. Svänga förbi Maxi. Så att till Maxi. Nu är jag klar på Maxi och är på väg att köra hem. När jag kommer hem ska jag göra något väldigt, väldigt trevligt. Det är nämligen så att jag ska ta och rensa vårt kylskåp hemma. Det har massa. Alltså, jag ska ta och rensa vårt kylskåp. Ta bort sådana varor som inte man kan äta längre. Och lite så. Jag ska rensa vårt kylskåp. Jag tänkte att jag också ska rensa vårt skafferi och ta bort gammalt därifrån också, för vi har massa gammalt där också. Men kylskåpet,
där behövs det verkligen göras en rensning. Alltså, vi ses när jag kommer hem. Som jag sa, när jag var ute och körde så ska jag nu ta och rensa vårt kylskåp. Klockan 17:24 och jag tror jag blev precis klar. Alltså jag har i alla fall varit här i köket i 3 timmar och hållit på. Nej men alltså herregud. Här har vi en låda. Denna är full med bara kartong. Sen har vi påse, endast plast. Har 2 stycken plastpåsar fulla med plast. Alltså så mycket återvinning, så mycket som slängs i hushållssorteringen. Men i alla fall, nu är jag förhoppningsvis klar. Jag tänkte att jag skulle träna efter det här, men jag visste inte att det här skulle ta så lång tid. Alltså jag är jättetrött nu. Och jag tänkte också att jag skulle plugga. Sen vet inte jag vad jag ska göra nu efter det här. Alltså jag vill typ bara lägga mig i sängen och typ somna. Men jag tror inte jag ska göra det. Så vi ser vad jag gör efter detta. Nu är klockan 18:35. Och jag har tagit thumbnail till denna videon. Och sen så har jag även spelat in en del till den senaste videon jag laddade upp som jag hade missat. Så jag fick såklart det nu. Och nu tänkte jag att jag skulle göra någon middag. För att jag är inte jättehungrig, men jag ändå så här, vill ändå ha någonting att äta. Så att jag tänkte att jag skulle göra min gamla vanliga pesto-pasta. Klockan 7:50 och jag är jättetrött. Alltså jag är så trött och klockan är ju ändå bara 7:50, men jag kan lätt somna nu också. Så att jag tänker att jag nu ska ta bort min smink och sen typ lägga mig i sängen. För att alltså kommer jag lägga mig i soffan så kommer jag däcka där. Så jag tänker att jag avslutar denna videon här. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna produktiva vloggen, eller om den blev det. Jag är inte helt säker vad man ska kalla denna video för. Men jag hoppas i alla fall att du tyckte om den. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp. Prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.